Oj, ursäkta. Hej. Idag blir det en rättvikspolska efter en spelman som hette Pers Olle. Och Pers Olle, han var alltså farfar till Pers Hans, som nyligen har gått bort. Och arvet förs vidare av Pers Alexander, Pers Hans son. Och vem jag har lärt mig den här låten av, den här måste jag ha lärt mig för 30 år sedan. Men av någon anledning så kommer jag ihåg den. Och det måste ju vara för att det är en bra låt. Jag kan ha lärt mig den i Falu spelmanslag, slutet på 80-talet, Per Gudmundsson, början på 90-talet, eller kanske till och med av Perssons. Jag vet inte. Den går i D-dur och går ungefär så här. Till lösa strängar, man kan lägga till dubbel, man kan köra lillfinger på tonen A där. Men jag tar den bara meloditonerna. Struntar i drillar, alltså dubbelgrepp och drillar, det får du komma på själv.
tar jag en till. Får se hur det här blev, för att jag vet att den här mikrofonen som jag använder, den är lite känslig för dubbelgrepp, så jag kanske spelar lite för starkt på slutet här. Men du har det du behöver för att göra din version av den här låten. Lycka till!